Och nu efter vinsten, hur har ditt liv förändrats? Ja, jag har ju inte sett min egna snopp på flera veckor för jag har varit i drag dygnet runt. Men det är kanske lika bra. Cut that out. Nej, men hur känns det? Det känns fantastiskt. Alltså, jag har varit i drag nonstop sen Drag Race Sverige och jag lär väl vara det nu. Fram till allsången, tänker jag mig. Men det är underbart. Jag får ju vara med om fantastiska grejer på ett helt annat sätt nu. Bli bemött på ett helt annat sätt. Och det är jättekul. Bli bemött på ett helt annat sätt, säger du. Mm. Vad vill du berätta? Nej, men som drag queen så gör man ju någonting som grundar sig i liksom underground-kultur. Och där man lätt hamnar i ett nischat fack. Även i de här lite större sammanhangen. Och nu märker jag när jag går på såna här konstellationer till exempel att man blir välkomnad på ett helt annat sätt och bemött på ett lite mer medmänskligt sätt, och det tycker jag är jättefint att se. Det skreks ju mycket här när du klev på scenen, men också Unadai, som ju har blivit någon slags slogan för hela liksom, ja. Drag Race Sverige. Hur känns det att få det bemötandet av de här kidsen? Det känns helt fantastiskt, och generellt sett om jag tittar på responsen efter programmet så är det väldigt mycket kärlek från barn och ungdomar och deras föräldrar, och det värmer mig i hjärtat, därför att det är liksom lite därför vi har gjort programmet också. Om jag hade haft Drag Race när jag var liten och fått se andra människor uttrycka sig med kläder och smink och vara totalt oförlåtliga i det, då hade det varit så mycket enklare för mig också. Så det är fantastiskt.